hej, jag tänkte vlogga idag. Jag startade vloggen väldigt sent för jag visste inte ens att du skulle vlogga idag. För jag skulle egentligen på ett möte, men det blev inte av. Så jag bara, okej, då vloggar jag väl idag. Så jag hade tänkt åka till second hands. Sen åka hem, hämta min hund. Sen åka till min stuga, så ska ni väl se lite vad som har hänt sen sist i stugan och sånt. Och intro är så tråkiga och jag gör typ en minut lång intro. Så jag tänker att vi bara börjar köra vloggen. Det är också lite konstigt att läsa där. Det blev lite grejer på first och second hand. Den här är lite mer grejer, men jag tänker att jag visar er det sen. För jag är illröd, jag är nylle så varm jag är. Men jag är faktiskt nöjd med köpen jag har köpt än så länge. Så nu är det till nästa second hands. Då var man tillbaks igen och jag köpte bara en tröja till min mamma som är här i. Kolla så röd jag är i nyllet, det är därför jag inte vill filma mig själv. Alltså jag känner mig inte riktigt kry, så det är därför jag blir helt så varm och helt varm. För jag känner mig lite febrig och jag är helt slut, jag har knappt inte gjort när jag bara gått i butiker. Men det är ganska varmt, jag har långbyxor och långtröja, så det var ju ett smart val av mig. Jag är äntligen utanför den butiken. Detta är min favorit second hand butik. Jag köpte ingenting där, men det var så mycket folk. Har inte folk börjat jobba än liksom? Men så jag köpte ju ingenting, så hittade jag ingenting. Men nu tänkte jag faktiskt först, klockan ganska mycket. Men jag tänkte först köra till en djuraffär för att se om jag hittat ett koppel. För min hund fyller år den 28 augusti. Det blir om 5 år. Och hon behöver ett nytt koppel, så jag kollade först. Sen hämtar henne där hemma. Sen till stugan. Jag vet inte ens om jag orkar, men jag vill. Så kolla på mig, jag var i djurbutiken. Det ös när jag gick ut, det ös fortfarande. Det är inte ofta jag springer, men jag sprang till bilen. Allt som få. Men jag tänker att jag visar vad jag köpte till Daisy, om ni hör mig. I 50%, sen kommer jag hämta henne och då kan inte jag ta upp detta. Jag köpte i alla fall sånt här äckligt godis, jag är vegan, men jag köper och sånt här till min hund. För liksom, hundar är rovdjur. Köpte denna, jättegott, Marit, you know. Och sen så köpte jag ett koppel som jag verkligen letade efter. Jag älskar rosa och därför älskar jag min hund med rosa. Jag hittade detta kopplet. Min hund drar för det är skönt att ha något mjukt på sidan. Sen så har den 2 stycken såna här hakar. Då kan man göra kopplet mindre, sätta fast det liksom någon annanstans. En fisk skulle sätta fast den någon annanstans, men liksom ja. Ni fattar, så jag kommer sitta här en stund och vänta på att det ska sluta ösa ner. Jag ska visa er. Alltså, nu har det lugnat ner sig. Men bara kolla. Gud, jag vill hem till min hund och hämta den och åka till stugan. Men alltså, my god. Det öser ner. Det öser verkligen ner. Jag kommer sitta här ett tag. Men alltså kolla på den lösningen på denna bilen, typat igen, whatever, i sönder. Men alltså gud.
det var det regnar och mitt hår har blivit helt blött. Liksom jag sprang här borta ifrån hit och ja, han blev så blöt. Jag vill bara hem och hämta min hund i min stuga. Jag tänkte att jag visar allt jag köpt med när jag kommer till stugan. För då är det lite mer fina bakgrunden än bara en bil. Om jag nu kommer kunna komma till min stuga när det regnar så här. Nixling, hej! Nu har jag hämtat stjärnan, myten, legenden, Daisy Rydell. Nu ska vi äntligen köra till stugan och det har lugnat ner sig nu med regnet. Som tur är, hon sitter fast. Så ni inte tror hon sitter helt löst. Men kanske en björn. Men nu kör vi. Då är vi framme. Du var ett jätteduktig älskling. Som alltid. Alltså hon älskar typ att åka bil. Hon är jätteduktig på det. Hon är 10 av 10 duktig. Ja, nu ska jag lasta in grejer. Vi ska gå in och sen ska vi gå en runda i skogen. Och bara mysa. Som ni såg innan så regnade det jättemycket. Men alltså kolla på detta. Denna måste verkligen slängas för detta är nasty. Fin! Ja! Här ska vi bo sen ju älskling. Åh, det och jag. Men vad gnäller du för? Alltså gnäller hon på plats som hon inte känner sig bekväm i. Hon är alltid rädd att hon ska bli lämnad. Oj, luktar hon myspå här kanske. Men jag har alltid lampor tända när jag lämnar här. Men jag tror jag ska släcka, jag fick elräkning. And it was expensive, honey. Ska vi se, jag ska visa er vad som har hänt sen sist. Åh, kolla. Väldigt bra lampa. Ah, min bitchy. Nej, tar du vanten? Får jag vanten? Ah, får jag den? Ah, tack så mycket. Får jag? Ja, jag skulle visa er denna garderoben. Som jag köpte, den är begagnad, den är från Ikea, jag köpte dem i Malmö och jag hämtade och mamma, vi byggde ihop den utan instruktioner, så I'm pretty proud. Vi har ingen leksak här till dig, så hon har inget att leka med. Ljuset här inne är inte det bästa, men här är en sån stång. Är det fint i sig? Är det godkänt? Ah, okej. Okay. Mm. Och så finns det sån här som man kan hänga grejer på båda sidorna. Där. Sen här inne är det lite hyllplan och en sån stång, Daisy godkänner det. Och här är ju helt vanliga lådor, you know. Bygge! Och det här som vi ska bygga ut badrummet, det ska vara liksom typ så här en snedörr. Och sen så, för som ni såg i min house tour, detta toaletten liksom pytteliten så ingenting kommer att få plats där. Så vi kommer att bygga ut en vägg så här. Oj, prosigt! Sen så ser allting annat ut som det gjorde liksom. Jag har tagit hit de som jag köpte för Sund. Och dessa försöker jag sälja. Så därför står det bara så här. Och det är väldigt rörigt här för jag vet inte vad jag ska ha möblerna eller så. Men det ser ut som det alltid har gjort. Det är jättestökigt hela stugan för att jag liksom har städat. Och det kommer ju göras ett badrum sen så det kommer bli ännu mer stökigt. Men här har det tänkt vara en diskmaskin. Och sen här, där dessa lådorna är, har du tänkt ha en tvättmaskin. För det kommer inte få plats på toaletten. För det kommer bli för litet där. Jag kommer förstöra lite av kök. Men jag kommer göra så mycket kvar. Liksom detta fina. Här kommer jag inte göra någonting. Och sen är detta hörnet här. Kommer jag ha min kyl och frys stående. Om det ska antagligen få ett fint retro. Då behöver inte jag liksom klä om det. Men om det är fint så kommer jag bygga liksom som ett skåp här. Så det inte är så fult så att det bara står liksom en kyl och frys här. För det är liksom lite fult tycker jag i alla fall. Jag tänkte göra en haul nu och den pepparlådan jag köpte, den är Daisy väldigt intresserad av för att det finns smulor kvar och pepparkakor där i. Det är denna, den är så gullig och rätt så stort liksom pepparkakor i den. Och det är smulor kvar. Det är fräscht. Och Daisy är väldigt intresserad av den. Hon har sådana stora valpögon och sätter sig ner. Åh, nu kommer det hästar utanför. Cute. Lätt distraherad eller vadå? Jag kommer göra liksom så här i ordningen var jag köpte den någonstans. Liksom vilket som jag köpte först och så. Jag köpte med denna. Jag har faktiskt en Filofax. Men jag tyckte denna var så fin så jag kunde liksom inte låta bli att köpa den. Om inte mamma vill ha den eller någon jag känner vill ha den. Det kostar bara 15 kronor. Så kommer jag sälja den på Tradera. För att alltså så här fina finns inte. Den är lite så här billig variant tycker jag.
Men den är superfin så jag kunde liksom inte låta bli. Och sen så köpte jag detta jättefina kakfat. Jag kommer nog kanske aldrig använda det. Förhoppningsvis kommer jag ha något kalas här. Men det är liksom handgjort antagligen. För det är olika liksom assietter på den. Och den är super super fin. Jag älskar blommigt. När jag såg den jag bara så jag måste ha den. Jag kommer aldrig använda ett kakfat men jag måste ha den. Man kan ju använda den som dekoration och sånt. Och lägga andra grejer på. Men alltså min mamma kommer bli så avundsjuk på mig. I know it. Hon har typ 3 kakfat. Och sen så köpte jag 2 gardiner. De är så här gröna. Jag tänkte ha dem i vardagsrummet faktiskt. Och där är det grön tapet. Det är inte samma typ av grön. Men det är helt vanligt sådana här. Man ser ju igenom dem och whatever. Och de är... Ja, jag vet inte centimeter hur långa de är. Men jag köpte 2 sådana här. Och jag är verkligen ute efter gardiner. Jag köpte 2 stycken rosa mörkläggande som jag ska ha i sovrummet. Och sen så vill jag ha gardiner överallt. Det finns gardinstolar överallt som är jättebra. För att alltså, jag kommer bo ensam sen med min hund. Jag vill inte att jag ska få någon pigatam eller vad det heter. Eller sån sak som går och kollar här eller... Jag vill inte ens tänka på det. Det är för riskigt. Och det var allt jag köpte på det stället. Och sen så köpte jag ju en tröja till mamma som jag nämnde. Eller linne. Och den här såg jag på Röda Korset och den liksom bara skrek mamma. Min mamma älskar grön och älskar typ sån här grejer. Så förhoppningsvis passar den henne. Och det var allt jag köpte på den här second hand-rundan. Och man kan ha märkt med alla mina vloggar som jag går till second hand är att jag älskar att kolla second hands. Jag gillar att möta nya grejer och jag tycker det är liksom sånt äventyr att gå på second hand och se vad man hittar och sånt. Min hund har inte vant sig än att vara här så därför vill jag vara här så mycket som det går med henne. Så hon vänjer sig för att hon och jag kommer ju bo här sen och då är det väl bra om hon vänjer sig vid något nytt ställe och är här med mig. Och vet att det är en trygg plats, jag kommer inte lämna henne, jag kommer ju lämna henne längre fram när jag ska jobba och sånt men jag kommer inte lämna henne. Här har hon suttit medan jag har pratat och varit jättegullig. Och det här inne i vardagsrummet jag menar jag ska ha gardinerna. Jag tänkte faktiskt på denna sidan ha de gröna gardinerna här. Och här vet jag inte vad jag ska ha för några gardiner riktigt. Det är så här hov av hästar som nu gick tillbaka och hon fattar ingenting. Det är ett nytt ljud som man måste vänjas vid. Vad fan luktar det häst? Jag vill gå ner här och se vad detta leder till. Äventyr. Man kom till en grusväg och man fortsätter komma någon annanstans men jag vågar inte. Så vi kommer gå hit och se var vi kommer någonstans. Och nu börjar det bli mörka moln här så man kan ta en Oscar lite. Det kommer tagligen ösa ner när som helst igen och jag vill inte köra i det. Så vi kommer gå denna runda och se var vi kommer. Sen gå hem. Eller gå hem. Ja det är mitt hem sen stugan. Ta bilen och åka tillbaks. Alltså detta ser ut som i en skräckfilm. Så Oscar det är och... Ja, det här jag dör. Nej. Vi är tillbaka i bilen, jag anför, det börjar regna. Det blixade. Jag vet inte vad ni såg det, ifall det löste upp eller någonting. Men det blixade precis där framme. So I wanna go home! Ja, men det börjar regna om det ösar, jag såg de gjorde innan, då vill inte jag köra. Men Daisy är här bak. Nu ska vi försöka köra hem. Och det är så kul att jag redan har hittat en liten runda att gå med Daisy med. Så det är toppen. Men nu vill jag hem. Jo, men nu börjar det ösa ner redan. Kul, kul. Och blixtar och åskar och kul, kul, kul. Alltså förlåt, men hjälp. Inte igen. Jag vill hem. Nu är vi äntligen hemma. We made it. Jag är jättetrött och spänt hela mig. Men att jag kör och det är bara suddigt av att jättedullig. Och duktig. Ja. Men jag tänkte faktiskt avsluta för idag. Som jag sa det. Ösregnade, det blixtrade på hela tiden i vänstra sidan och Oskar och jag bara, jag ville typ stanna och vänta på det men det slutade lite när jag var i närheten av hemmet i alla fall. Alltså jag tror det syns så trött jag är. Men jag mår lite bättre nu, jag känner mig inte riktigt sjuk nu. Så det har gått över lite men jag tänkte avsluta nu. Jag hoppas att ni har gillat vloggen. Pussar och kramar. Hejdå!